Just nu befinner jag mig i Israel. Jag skulle vilja välkomna dig till bokmässan i Göteborg den 24 september. Jag ska åka dit, jag kommer vara med för första gången på den och jag ser verkligen fram emot det. Jag kommer att tala om första delen av mina memoarer och det kommer att vara ett speciellt seminarium kring detta den 24 september. Så välkommen till bokmässan, du kan besöka vår monter och jag tror att vi kommer få en härlig dag tillsammans. Välkommen till bokmässan i Göteborg den 24 september.